Okay. Släpp, slå, precis. För vad vi gör är det här. Snittelbra, den lyfter vi upp. Vi gör ju en sån våga när vi tar tillbaka arken. Då lyfter vi upp, den släpper vi och så slår. Okej, okay. Ska ni kasta till varandra lite grann? Det räcker med en boll. Leaf.